Vi kikar in OMX30 och det är den 13 september och den blev 0,01% ner. Och stängde på 15,80. Vi drar in direkt i line charts. Har vi fått en reaktion där 12 september. Så har vi stigit inför 12. Ja, vi får se vart det tar vägen. Ett tag så var vi ju ovanför gårdagens stängning, så det såg jättebra. Men ja, vi får se. Hiken i alla fall är jättegrön. Både på en dagars och så kör vi två dagars. Så ser det bra ut. Kör candlesticks igen. Allmänt tråkig dag i alla fall, men här kommer Emma 200 och jag ligger på 15,75 och jag tror det var lägsta idag där. Vi ser vad. Yes, 15,75. Vi kikar in i 5 minuten direkt här. Ja, riktigt. Ja. Riktigt konstigt idag tror jag. Eller tycker jag i alla fall. För det var lite volla i början. Och sen här. Det bara gick i sidledes. Det är ju helt sjukt alltså. Och sen när USA kommer i gungning så drar det iväg. Och vi gör så här. Vi tar 10 minuter här. Jag har ju dratt träningen som jag la ut igår där. Nu gjorde ett test och sen gjorde vi ett återtest. Så får vi se vart tar vägen. Jag brukar visa lite med CNC-indikator. Han är på höga värden. Så, och USA visar lite rött och grönt och rött och grönt. Så det är väldigt fram och tillbaka. Ja, det är inte så mycket att säga om det här. Vi får se vad som kan hända eller vad som ska rädda det här uppgången nu då. Nu har vi ju stigit in för datum 12. Vi ska kika lite här. Om vi gör därifrån till dit. Det är lite över 2 månader, alltså 43 dagar. 4 månader. Här såg vi steg vi inför datum 12 som vi gick ner. Och jag tror 15 blir reaktionsdag nu på fredag för OMX30. Det vore jättebra om vi faller nu inför datum 15. För nu är lite, så vi stiga inför datum 14 där. Men det, vi har ju sett lite. Här är ju 15, det är ju 16. 15. Ja, 14. 12 igen där. Här kan vi ju se, jag går ner, jag faller inför datum 18, så stack det iväg. Så faller inför datum 18, det blir reaktion. Och har vi tur nu då kan man säga att det här var bara en reaktionsdag med den där.
Men jag har lite med min våguträkning att vi skulle över den. Jag tror att det är A, B, C nu då. Går över den B-toppen, då är det mer säkra som jag har sagt innan att vi ska uppåt. Och det är ju frågan om X30 behöver sjunka ner lite för att få lite mer, alltså komma in köpare då som är heta och trycker på. Ja, jag tror vi nöjer oss så får vi se vad som händer då. Det är väldigt osäkert med USA nu att och så säkert många har säkert trott nu att det ska bara tryckas på. Men det är ofta blir det ju som att jag pushar på, så blir det lite paus. Och då blir det att många blir osäkra. Ja, för marknaden kan ju inte bara ge pengar. Alltså han kan ju inte bara, han måste ju, som här nu, att det är säkert många som oh shit, vad som händer typ. Och sen kanske de hoppar ur positionen för uppgång och sen kanske vänder ner för nedgång istället nu då. Och så vänder upp ändå istället. Det är typ som här, torsdagen, pådrag som fredagen. Jag lurar säkert av många här för att de trodde att det skulle säkert gå ner. Och sen var det bara på igen. Ja, marknaden gör ju inte lätt för oss. Det vet vi. Det har vi. Annars får man läsa den hårda vägen. Yes. Ja, vi nöjer oss så. Hörs imorgon istället. Ha det så bra. Hej svejs.